När vi installerar Wordpress så ser det ut och fungerar på ett visst sätt, men naturligtvis i WordPress-världen kan vi ändra allt. Vi kan ändra precis vad som helst till vad som helst. Tänkte vi skulle ta och titta på lite tweaks som vi kan göra på vår Wordpress sida. Om vi börjar med det som vi stöter på först och främst så admin-interfacet. Admin-interfacet eller administrativa interfacet, det ser ju ut som det gör och eh, hur det funkar, ja det funkar på det sättet helt enkelt som det fungerar men vi kan ju ändra allt i Wordpress har jag ju lovat och administrativa interfacet är en utav många saker som vi kan använda. Det finns någonting som heter eh, post control plugins som det är då en ska vi kalla det en familj av olika plugins som gör att jag kan använda och ändra på metadatan för olika poster och eh, sidor som jag skrivit så det finns flera olika sådana plugins som gör att jag kan hantera vilken metadata som jag skickar med varje post och eh, kanske låter det lite fånigt att ändra metadata men jag lovar det är faktiskt nödvändigare än vad man skulle kunna tänkas tro. Eh, jag har ju pratat lite grann om vad en shortcode är. Vi kan väl ta och prata lite mer. Eh, en shortcode är en tagg som du helt enkelt har gjort själv. Vi har ju en tagg som heter säg H3 till exempel och så vet vi vad den gör. Vi kan nu skapa oss en egen tagg skulle vi kunna säga som gör någonting som vi vill. Vi tar ett exempel på det där. Här har vi en tagg som heter Subpages. Okej, vad gör den då? Alla sidor som finns i Wordpress är hierarkiska av naturen, det vill säga om jag gör en sida, om jag har en huvudmeny eh, som jag har bilar, båtar, motorcyklar på exempelvis så kan jag då under bilar exempelvis ha underkategorierna lastbilar transportbilar, personbilar och cabrioleter exempelvis. Jag kan då säga att de här sidorna har bilar som förälder. Alltså vi har lastbilar och sånt där här och så har vi en förälderbil till de där som är bilar. Så vi har bilar och personbilar exempelvis. Under personbilar så kan jag göra flera olika typer. Jag kan göra Eh, vad ska vi dra till med? Eh, europeiska bilar, eh, amerikanska bilar, eh, asiatiska bilar. Låt oss säga att det är våra tre underkategorier. Eh, under europeiska bilar så finns det eh, Audi, det finns volvo och så vidare. Hela tiden så gör jag det här hierarkiskt så att varje sak, varje sida har ett föräldraobjekt, så vad det lider så får jag som ett träd. Där eh, trädet innehåller saker och varje sak har en förälder bortsett från den saker som ligger längst upp som är sin huvudförälder så att säga. Okej, okay, här har vi ett eh, plugin, en shortcode som jag kallar för eh, Sub Pages. Det den gör är att den helt sonika eh, listar upp alla saker som finns på en nivå längre ner. Om jag frågar den här efter eh, bilar så kommer den här att eh, lista upp saker som finns under bilar, exempelvis eh, lastbilar, transportbilar och personbilar. På det här sättet så ser eh, en shortcode ut. Det finns eh, längst upp i bilden så har vi en funktion som heter add shortcode. Det är en funktion som wordpress tillhandahåller för wordpress tillhandahåller massvis med saker ger mig ett programmeringsbart API som jag kan använda mig av. Ett av API-anropen heter Add Short Code som gör att med hjälp av den så kan jag helt sonika lägga till en shortcode. Om vi tittar på koden här lite snabbt så längst ner så har jag en eh, anrop till den här funktionen. Jag lägger till eh, eh, någonting som heter courses och eh, funktionen som ska köras heter Show subpages. Så om jag kör den här funktionen subpages. Så kommer den att... Det är tre rader i koden. Global Post. Den skapar en global variabel som heter Post. Nästa rad gör jag en variabel som jag kallar för kiddis. Alltså barnen till den här. Jag använder en funktion som heter WP list pages. Och det jag gör, det är som jag ger som indata så att säga till funktionen wp pages är sort Column är lika med post title, det vill säga sorterad alltingen på titeln på posten och dept är lika med ett, det vill säga går ner en nivå. Sista raden skickar jag tillbaka och här är det som då skrivs ut. Jag skriver ut en ul lista. I ul listan skriver jag ut alla barn och sedan avslutar jag ul listan så det som händer när jag säger wp-subpage eller när jag säger show subpages så kommer jag helt sonika att få reda på alla sidor som är barn till en viss sida så säger jag till exempel att jag vill titta på alla subpages till bilar så kommer den här att leta reda i och hitta bilar gå ner, dept är lika med en, gå ner en nivå och returnera alla bilar som har föräldraobjektet eh, just bilar. Så nu har ni sett den första WordPress funktionen. och hoppas det inte var skrämmande. Ni kommer att se många, många fler före den här kursen är slut. Så det här var en liten shortcode som eh, jag snabbt kan använda mig av för att lista ut undersidor till en viss sida. Mycket möjligt att det finns plugins som gör ungefär det där, det vill säga kod som någon annan har skrivit, men eh, om jag skriver den själv så vet jag precis själv hur det funkar och jag kan alldeles själv ändra något om jag skulle vilja ha det. Så det där var lite tweaks vi kan göra.